Eminori efter 2-0 vinst mot Halmstad. En nykomling som säkert är svårscoutad. Hur kände ni att den här matchen utvecklade sig? Hur matchen utvecklade sig? Ja, alltså, utvecklade sig väl bra. Men på förhand visste vi att det skulle vara otroligt tufft. De har en bra känsla förmodligen i och med att de har slått både AIK och Djurgården, så vi visste att det skulle bli en match lik Göteborg. Fast en tuffare, där vi tryckte lite extra på vissa principer som vi har. Och tycker att killarna svarade upp bra, så vi tränar teamet är jättenöjda. Sen såklart en obehaglig känsla varje gång det blir en fast situation och de spelar väldigt cyniskt och de är bra på det och kan skapa momentum på det sättet. Så här. Men vi hanterar det bra och vi skyddar vårt mål när det behövs riktigt bra och vi hamnar i några svåra situationer som vi löser och sen med bollen så gör vi många saker bra när det väl stämmer så tar vi oss med kontroll fram och skapar chanser och gör mål också. Så fina mål, så det är mycket att vara nöjd över. Så är det. De har ju en spelare som gjorde väldigt mycket mål i Superettan förra året. Var det någon spelare som ni kände att ni behövde ha mer koll på i den här matchen? Nej, men våran Tobbe där hade ju scoutat honom noggrant. Och vi hade koll på honom och vi vet att de spelar väldigt direkt på honom. Och han är bra i just det spelet och kunna få fast bollar och skarva dem vidare. Och så. Men jag tycker att både Lars, David och Rasmus där hanterade väldigt bra och ihop med Kalle och Roma. Det spelet, andra bollspelet, första, andra, tredje duellen. Och någon gång blev det väl hamnade vi lite fel, men det var väl efter att Rasmus nickade i bakhuvudet på han tror jag i första. Sen är det alltid så, det är svårt, det spelet, det är svårt att hantera det, men det kräver mycket, fast de klarade det bra, så tycker jag att vi hade bra koll på det. Ja, vi är nöjda. Sen blir det några situationer såklart. Därefter att träffa i bakhuvudet är det då friläget uppstår. Va? Och då är vi beroende av vår fantastiska målvakt Ricardo. Han kommer ut och räddar oss. Det är någon situation. De skickar den och kommer friläge. Likadant Ricardo är där ute. Mot Häcken var han ute, blev en straff. Nu är han ute och tvingar honom att ta en extra touch utåt. Vilket gör att våra mittbackar kan retirera. Och vi kan skydda målet igen. En klassaktion så vi hade bra koll, men som sagt obehagligt ju såklart varje gång det blir en fast situation och de kommer till inläggslägen, men vi gjorde det bra återigen. Om vi tittar på vår egen anfallsspelare Mileta Rajovic, han gör 2 mål idag och har visat att han både är bra på fötterna, bra på huvudet, stark spelare. Är det några svagheter som finns hos honom? Nej, men det är alltså, det vi undrar också det. Vi frågar oss själva det, men han är ju en av våra snabbaste spelare men också en av de mer uthålliga. Sen är han snabb och han kan göra mål. Det är väl mest det. Det är en ny nivå för honom. Det gick bra under försäsongen och nu första matcherna där både mot Göteborg och Malmö var det nästan. Det var nästan att han fick till och nu har det ju det nästan blivit att han har fått trycka dit den 3 gånger så här. Så som alla andra behöver han tid. Han kommer från division 1. Allsvenskan är ett snäpp upp men han visar ju att han kan hota alla backar och göra mål mot all motstånd så här. Så kul, han jobbar hårt. Han är viktig i både det defensiva men också anfallsspelet såklart. Kul. Han behöver mål, det mår han bra. Kul att han får 2 idag. Så. Och det kommer det kommer komma fler. Han behöver bara fortsätta. Now I talk so good about you, you know. They can think I'm talking about Benzema. Så kul ju. Fantastiskt att ha han i vårt lag. Vi har inte haft en präglad nia på det sättet. Så här. På många år i Kalmar. Under alla år jag var aktiv. Jag minns även kanske Antonsson. Så. Och nu är det ju Mileta, så det är kul. Och han ger oss mycket. Vi pratade lite om det i ett avsnitt av podden vi driver, att man har letat efter någon spelare som kanske antingen är bra i djupled eller bra på huvudet, och det känns som att ni har hittat en spelare som är bra på både och. Ja, han är bra på allt ju, som jag sa i försvarsspelet, det defensiva, han är grym. Sen han är stark i boxen men kan också löpa i djupet, kan hålla emot, så han är bra, men han måste
fortsätta göra det han gör bäst, och det är den tiden och jobbet som han lägger ner både i träning framförallt. Och då kommer det rulla på för honom. Så det där han inte får slappna av i. Han måste fortsätta varje dag hela tiden, så kommer det bli bra. Ni möter ju Varberg i nästa match, ett lag som inte har gjort sig känt för att spela särskilt fin fotboll eller var liksom ett frejdigt lag kanske sådär, utan mer fysiska i alla fall utåt sett. Vad känner ni att ni kanske måste förbättra från den här prestationen för att liksom verkligen möta dem där borta? Nej, men jag vet ju att senaste två åren var tuff borta i Varberg, och de är ju rätt skickliga på att få matchen dit de vill. Får inte så att det gynnar dem ju, men vi måste fokusera på oss själva. Samtidigt så måste vi fortsätta vara noggranna, att vi hela tiden gör rätt saker. Likt idag, duellspel, första, andra boll, hur vi skyddar boxen i det vertikala spelet, när de skickar den rätt direkt, att vi försvarar med alla 10 spelare. Alla 11 blir det ju med målvakten Ricardo idag, nu en avgörande roll. Hanterar vi det och sen kan fortsätta hitta samverkan i speluppbyggnaden och sista tredjedelen, så kommer det förhoppningsvis bli bra. Men hårt jobb, allt det som är gratis som också är det svåraste måste vi fortsätta göra. Då löser det sig mycket. Avslutningsvis, det är i princip slutsålt på ståplats idag igen. Man hade jättemycket folk bort mot Malmö, slutsålt förra matchen. Man håller på att fylla bussar bort mot Varberg. Vad ger det här stödet er liksom i gruppen? Ja, men det ger oss otroligt mycket. De är fantastiska och de bär ju oss. Jag har varit där i många år som sagt, och de har tagit ett steg till där. Siffrorna säger en hel del, så vi behöver dem, och utan dem hade det inte varit möjligt ju. Så är det, vi känner av det, vi pratar om det, allt det här du nämner nu, vi uppmärksammar det också, så uppskattar det otroligt mycket, och vi behöver dem, så det är fantastiskt. De höjer oss, ger oss mycket energi. Killarna ger ju mycket tillbaka på plan också, så funkar bra. Fortsätt, blir roligare och lättare med dem, så är det ju. De är fantastiska, så ja. Tack så mycket. Tack.